Jag är kär i Marianne, men hon är inte kär i mig. När jag ringer Marianne svarar hon inte mig. Hon tycker jag är knasig, hon säger att jag är trasig. Men egentligen är det bara så här, att jag är vinugnat handglugg och pannlugg och luktar gammal karamell. Ja, min yttre sida den är mycket speciell. Men jag är snäll och varje måndag klockan tre, då ringer jag till Marianne. Men tonerna går inte riktigt fram till Marianne. Nu är det tisdag ute på en cykelväg, men jag minns inte hur jag hamnade här. Var är min cykel? Den är blå. Och Marianne vill inte ha mig, för jag kan inte klä av mig. Men jag är snäll. Springer ner till kiosken och köper en trisslott. Miljonär. Berättade det för Marianne. Nu vill hon ha mig. Ja, men det finns inga känslor, hon vill bara ha min plånbok. Och var är min blåa cykel, Marianne? Ja, men det finns inga känslor, hon vill bara ha min plånbok. Och var är min blåa cykel, Marianne? Snygga stämmer, grabbar. Du, fan, nu gick jag asfort. Ja, det gick ju skitfort. Varför gjorde du det?